Ja, vi kul. Ja, vi kul. Ett hundra. Senvänse 2 plus öppnar 40. Höger 3 plus. Till vänster 5 över krön 180. Håll höger över lyft 80. Höger 3 plus 150. Höger 3 plus över litet krön 150 förbi vägskäl. Höger 3 plus till vänster 3 plus 30. Höger 4 minus 80. Öppen hornhåll vänster över krön 100. Höger 4 över krön 80. Vänster 4 öppnar halv lång 40. Höger 5 minus 80. Höger 4 plus över krön nyper 50. Och vänster 4 minus 40. På noll höger lucka 50. Vänster 4 minus. Höger 6 över krön 60. Höger 4 minus öppnar halvlång och nyper något 30. Vänster 3 50. Vänster 4 minus öppnar upp till krön 80. Höger 2 60. Vänster 5 80. Höger 5 till vänster 4 minus över krön 60. Vänster 2 till höger 2 30. Vänster 2 plus 30. Höger 3 minus över krön 150. Höger 3 minus till vänster 3 över krön 150. Vänster 4 minus nyper till kort höger 3 plus. Till vänster 2 minus. Till höger 2 plus 80. Vänster 6 över krön 80. Höger 5 till vänster 3 minus nyper halv lång. Till krön 30. Vänster 4 plus 60. Höger 5 minus 150. Höger 4, 180. Vänster 6, 150. Höger 4 minus till vänster 4 minus. Till höger 3 plus 30. Vänster 4, 60. Höger 5, 150. Vänster 6, krön 60. Höger 4 över krön, pass upp 40. Höger 2, nyper minus halv lång. Till vänster 3 minus, öppnar halv lång över krön och nyper något. Till höger 3, 50. Vänster 3 plus över krön och nyper över krön, 200. Krön till vänster 3 minus 60. Höger 5 över krön. Nyper 40. Vänster 5 minus till höger 5 minus över krön 60. Krön 80 och sen vänster 3 minus 50. Höger 2 plus 60. Höger 4 minus nyper över krön mellan hus 50.
Vänster 6, 60. Vänster 5 minus över krön, 60. Höger 4 minus, 50. Höger 6 över krön, 60. Krön 50, vänster 3 minus, öppnar halvlång över krön till vänster 2, 100. Höger 4 minus, 30. Vänster 4 plus halvlång över krön och nyper 3 plus. Till höger 5 halvlång, nyper 2 plus, 60. Höger 3 plus, 40. Vänster 4. Till höger 5 minus över krön, 80. Höger 5 över krön, vänster 5 minus. Till höger 3. 60. Höger 4 plus över krön, till vänster 2 plus. Till höger 2 plus, 30. Vänster 2, 40. Vänster 4 plus, 50. Sen höger 2 plus, 50. Höger 5 minus. Till vänster 3 plus, lång och nyper. Till höger 2. Kort vänster 5. Till höger 3, 40. Sen vänster 2 plus över krön, 30. Höger 5 minus. Vänster 5 över krön, till höger 5 minus, det blir 4 plus, 30. Vänster 4, förbi vägskäl, 80. Höger 5 minus, 120. Bro, 150. Vänster 4 plus, håll höger förbi vägskäl, 100. Höger 3 plus, halvlång, upp över krön, 60. Vänster 6, 50. Höger 5 minus, upp, 100. Vänster 5 minus över krön, halvlång, 80. Vänster 6, 80. Höger 5 över krön, ni på 4 minus. Till vänster 5 över krön, 100. Krön till vänster 5, 100. Pass upp vänster 2 minus över krön, 50. Höger 3 plus, 30. Vänster 3 plus, 150. Höger 3 plus, 200. Vänster 2 plus, till höger 6, 100. Krön, höger 3 minus, 50. Sen vänster 3 plus, 60. Vänster 5, 30 och sen höger 3. Till vänster 4, halvlång. Höger 5 över krön, 30. Vänster 4 plus, 80. Höger 3, 30. Och vänster 4, 40. Höger 5 minus, 60. Krön, 300. Vänster 4, 40. Höger 3 plus. Till vänster 3 plus. Till höger 5 över krön, 100. Krön, 120. Krön, 50. Vänster 5 minus, 120. Vänster 4, 60. Och kort höger 3, sten ytter. 60. Krön, 100. Höger 5 minus över krön, öppnar, 50. Vänster 5 minus, 80. Höger 4 plus, till vänster 4 minus.
Till pass upp höger 5 minus, nyper 2 plus. Till vänster 3 minus. 60. Vänster 6, 60. Vänster 4 plus till kort höger 3. Kings 100. Höger 3 minus. Till vänster 3. Till höger 4, 30. Vänster 4 till höger 3 plus. Till vänster 4 plus till höger 5, 150. Pass upp, vänster 5 minus, nu på 3 plus över krön. Kommer här till höger 2 minus, 50. Vänster 4 till höger 4 minus, öppnar över krön över halv lång 200. Vänster 5 minus till höger 4 minus över krön 40. Vänster 5, 50. Och vänster 1 i vägskäl till mål 80.